Det här är partybotten. Våran högtalare är bra för att den är rolig och den har ett skönt ljud. Och den är gjord för barn. Den här roboten är rörlig i huvudet. Sen skapas här. Och den är rolig för barn. Man sätter i mobilen bra som nattlampa för vissa barn som inte kan sova och är rädd för mörker. Man sätter i mobilen här. Och sen så kommer ljudet ut i öronen, ögonen och munnen. Våran högtalare är bäst för att eftersom är som en vanlig person, en robotperson. Här får vi höra.